Du lyssnar på det näst sista avsnittet av Klart för Nordens år 2021. Det är jag som är David Stjernholm och idag handlar det om att värdesätta din tid bättre. Men först, just nu har jag satt samman ett bokpaket där du till ett aldrig förskådat skådat fördelaktigt pris får alla mina tre böcker på ett bräde. Min första bok Klart blir superstrukturerad på 31 dagar. Min andra som heter Målmedveten, Prioritera rätt och säger nej med gott samvete och min tredje Förenkla på jobbet, gör det krångliga lätt. Beställ bokpaketet till dig själv, till en kollega eller till en vän. På min sajt stiernholm.com, så hittar du erbjudandet och länk till där du beställer. Trevlig läsning! Ta en titt ett halvår framåt i kalendern. Då, om sex månader, ser väl veckorna skönt luftiga ut, eller hur? Säkert har du inte bokat dem särskilt fulla än. Så bra. Då kan du ju glatt tacka ja till alla förfrågningar och möten då, för du har ju tid. Du har gott om luckor då. Sakta i backarna. Att tacka ja till möten bara för att vi har tid är en vanlig fälla. För den som urskilningslöst bokar in saker i kalendern kommer denna först till kvarn-prioriteringsprincip att resultera i smockfulla veckor där det inte finns tid för annat än möten förutom på kvällar och helger. Din tid om ett halvår är inte gratis. Betrakta dina timmar då som lika dyrbara som dina timmar imorgon. Innan du vet ordet av är nämligen dagen om ett halvår dagen imorgon. Då vill du ha planerat den medvetet så att du har den tid du behöver till dina viktiga arbetsuppgifter, vare sig de är möten eller annat än möten. gör så här. Från och med nu, om inte förr, värdera en mötesförfrågan efter samma måttstock oavsett när mötet inträffar. Är mötet viktigt, det vill säga det bidrar till de mål du har att nå, så är det suveränt att inbjudan kommer långt i förväg. Tacka ja med glädje och entusiasm. Är mötet inte viktigt i relation till det du ska åstadkomma i ditt arbete, det vill säga dina mål du söker uppfylla, fråga dig om du verkligen ska tacka ja, även om du har gått om tid i den veckan mötet föreslås inträffa. Skulle du ha tackat ja om du hade fått förfrågan på kort varsel och det skulle ske imorgon och du då redan hade nästan full dag? Bidrar det inte till denna mål du har nu, kommer det verkligen att bidra till de mål du har då? Kommer du då att betrakta det som viktigt och som väl använd tid? För om du värderar din tid högt oavsett när den infaller så kommer du att mer styra din egen planering än annars. Du får dina veckor att bli så som du vill ha dem istället för att de bara blir som de blir. Du äger din planering. Du känner dig inte som offer för omständigheterna. Skillnaden är enorm. Hur gör du för att tacka ja till rätt möten långt i förväg? Har du något knep eller tankesätt som funkar fint för dig? Skriv till mig på davidstianor.com och berätta. Jag möter många som behöver ta ett fastare grepp om sin kalender och för dem är dina erfarenheter guld värda. Tack för idag och på återhörande nästa vecka!